vi tittar i de här burkarna då så har vi planter här som ja, ganska mycket ändå liknar vanligt tång. Jag kan ta upp den här. På vackra Kärnö utanför Strömstad i norra Bohuslän ligger Lovéncentret. Och här tittar man på en mycket speciell tång. För den här speciella tången har en intressant utveckling. Men vi tar det från början. Darwin var ju egentligen inte först med att lansera evolution som ett begrepp. Det fanns forskare innan honom som hade uppfattat att det händer saker i naturen. Det är inte statiskt. Arter förändras över tiden. Man hade hittat de första fossilen och man förstod att arter som hade funnits före världen inte längre fanns kvar och så vidare. Men det som man inte hade funderat så väldigt mycket på så var det drivkraften till den här förändringen. Charles Darwin blev känd för sin teori om arternas naturliga urval, som förenklat handlar om att den starkaste överlever. Det var alltså inte Gud som skapade världen, utan genom evolution skötte naturen allt själv under en mycket långsam process över en mycket lång tid. Ingenting som vi människor överhuvudtaget kan påverka. Förändringen som sker i naturen, där man tidigare haft en uppfattning att det går väldigt, väldigt långsamt och att det ofta tar till exempel för en ny art att bildas förmodligen flera hundratusen år, kanske några miljoner år. Men nu har forskningen på flera ställen i världen visat exempel på att det finns arter som har bildats mycket, mycket snabbare än så. I Afrika och Mellanamerika har man hittat ciklider, alltså fiskar. Och på isolerade öar i Stilla havet, palmer, där det har gått betydligt snabbare än hundratusentals år att bilda nya arter. Och i Bottenhavet i Östersjön finns en ny typ av tång, bildad kanske så nyligen som för 400 år sedan. Den är ganska buskformad, smaltången, och lite smalare grenar då. Just namnet kommer utav det att den bästa karaktären att skilja den ifrån blåstång, det är att grenarna alltid är väldigt smala på den. Hur artbildning går till vet man inte exakt, och det är det forskarna nu vill ta reda på. Här i labbet tar man bland annat DNA-prov, och det är så man har säkerställt att smaltången faktiskt är en ny art och inte en variation på den betydligt vanligare blåstången. Smaltången har dessutom använt sig av ett nytt sätt att reproducera sig själv. Det är också något som är lustigt då med smaltången. Det är att den väldigt gärna klonar sig. Det vill säga små grenar här lossnar och fäster på botten och växer upp till nya planter, nya individer. Och det där är någonting som inte är känt utanför Östersjön. Går vi ut här i havet i Skagerrak så hittar vi aldrig klonade individer av blåstång eller ens blåstångens andra släktingar heller. Utan de individerna har alltid könlig förökning. De är honor och hanar. Några plantor är hanar och producerar spermier, andra plantor är honor och producerar ägg. Vi vet väl inte exakt kanske vad det beror på, men vi misstänker ganska starkt att det har att göra med den låga salthalten. Väldigt låg saltalt, och det vet man från tidigare studier, gör att äggen får problem att klara sig helt enkelt. Eftersom man nu hittat arter som bildas så pass snabbt skapar det nya teorier hos forskarna om arters tillkomst och hur de påverkas av omgivningen. Och just i sammanhanget utav att är det snabb artbildning så kan det ju faktiskt vara så att våra mänskliga påverkan av naturen också kan få effekter på artbildningen. Antingen kanske vi förändrar naturen så att artbildningen går snabbare, eller så kanske vi bromsar upp artbildningen på det sättet vi hanterar naturen. Och det har vi ingen koll på idag eftersom vi inte vet hur artbildning går till. Den andra aspekten som kanske är ännu mer angelägen, det är ju det att försöka förstå hur evolution, förändring överhuvudtaget kan gå till och hur snabbt det kan gå. Vi har ju förväntningar nu att vår miljö, inte minst i Östersjön, kommer förändras de kommande 100, 200, 300 åren på grund av klimatförändringar, på grund av andra mänskliga påverkan med miljöförstöring och sådant. Och i en föränderlig miljö så måste då även de arterna som finns idag på något sätt antingen förändras i sig själva, eller så kommer de riskeras att slås ut helt enkelt. Vi ska ju inte tro att evolution bara är någonting som skedde förr heller, utan
det sker ju fortlöpande.